Hej! Mitt namn är Kristina Alexandersson och jag är chef för Internet i skolan på .se. Vi på .se har som huvuduppgift att sköta den svenska toppdomänen .se och domänen .nu så att du kan hitta till internetadresser som slutar på .se eller på Punkt .nu. Vid sidan av det gör vi också en rad internetutvecklingsprojekt, bland annat ett för skolan som heter Webbstjärnan. Webbstjärnan är en skoltävling för elever som tillsammans med sina lärare publicerar skolarbete på webben. En av de många frågor som lärare måste ta ställning till inför ett arbete med att publicera skolarbete på webben är hur man ska arbeta med integritetsfrågor på nätet. Den här filmen vill ge en kort introduktion till integritet på nätet. En enkel förklaring av integritet är att det handlar om att kunna hantera och skydda oss för att slippa obehagliga eller generande följder av vårt beteende eller av våra åsikter eller vår personlighet. Vi använder vår integritet för att hantera olika relationer med olika människor. Om jag berättar i förtroende för min bästis David, vem jag är kär i och han sen berättar det för hela klassen, så kommer jag med största säkerhet vara mer försiktig med att dela nya hemligheter med David. Integritet handlar om att kunna ha hemligheter och det handlar om vår vilja att kunna styra vem som vet vad om oss. Vi lär oss att hantera integriteten genom erfarenheter. På internet och på många internettjänster på nätet, de är uppbyggda på samma sätt och liknar livet utanför nätet. Vi kan för det mesta styra vilken information vi vill dela med bara våra vänner eller bara de som har ett gemensamt intresse eller med alla. Men vi har svårare att få syn på eller kontrollera hur våra hemligheter sprids och används. Saker som vi upplever som personliga eller saker som vi bara vill dela med några få kan lätt spridas och bli offentliga. Ett enkelt förhållningssätt blir att mycket av den information som vi delar på nätet den delar vi med alla. Men det är ju inte alltid sant. För allt, om allt var tillgängligt för alla så skulle inte jag kunna använda internetbanken eller betala med mitt betalkort på nätet. Det finns också tjänster som gör att du låter dem använda och dela vidare din privata information med andra tjänster. Vi behöver tänka på att internettjänster inte glömmer bort den information som vi har delat. De är inte som människor. Många internettjänster använder vår personliga, privata, semiprivata, offentliga information för att göra riktade annonser mot oss. Utifrån min data, min information, mina bilder. Det är i sig inget problem, för det vet vi oftast om, eller? Jag får ofta annonser på Facebook om att jag kan hitta den rätta livskamraten i mitt liv. Länge undrade jag varför Facebook trodde att jag sökte en ny livskamrat. Var det på grund av min ålder och många i min ålder skiljer sig? Eller berodde det på vad jag skrev? Eller vad berodde det på? Efter ett tag insåg jag att det troligen berodde på att jag inte hade angett om jag är i en relation eller inte. Annonserna som finns på Facebook handlar alltså om den information som jag har valt att dela om min privata information används för att rikta annonser mot min målgrupp. Kvinnor i medelåldern utan stadig relation. Hur ska jag förhålla mig till det? Jag är ju redan gift. När det sedan kommer till vilken information vi delar med vilka i vardagslivet så lär vi oss av erfarenheten genom att vi märker att mamma håller det vi berättat om oss emot oss. Och då slutar vi berätta hemligheter för henne. Men digitalt är det mycket svårare att få syn på hur våra personliga uppgifter används och vilka uppgifter som används om dig i vilka sammanhang. Och det gör att vi behöver fundera kring frågor som vilken personlig information som vi vill dela, vilken information vi behöver dela för att kunna använda de digitala tjänster som vi vill använda och varför. Och vi behöver fundera på hur det vi delar kommer att användas för respektive emot oss. I ett arbete med att skapa skolarbete på webben kan det vara bra att fundera på hur vi ska hantera vår och våra elevers integritet. Hur och om vi kan ha kontroll och makt över vilken information vi vill dela med vilka och hur. Frågan om vilka verktyg ni använder, vilken information du och dina elever behöver lämna ifrån er samt den, hur den kommer att användas det är frågor som ni behöver fundera kring. Vi på webbstjärnan, vi hjälper er gärna om du har frågor, funderingar eller skulle vilja veta mer. Vi finns på www.webbstjärnan